Tjena hörni. Vi ska spela in en ny film. Jag håller bara på att kyla ner Emil. Det är ganska kallt. Och jag tänkte inte spela in en film här, men jag sa det precis innan jag nu klev ut. Jag fick lite feeling. Så jag tänker att vi kan spela in en film. Jag filmade inte när vi började. Som sagt, det var inte tanken att det skulle bli något. Men jag ska visa åt er. Igår rensade vi ganska mycket skog och så gjorde jag en liten väg så här. Vi ska gå ner i skogen och gräva. Det är inte så mycket i vägen så jag tror det kommer gå ganska bra. Vi kan inte, Emil har jobbat hela natten. Han har jour. Det är ju inte jag. Så han kom lite senare ut idag. Så vi ska inte göra så supermycket. Som sagt det är 22. Men helvete. 22 minus. Så jag tänker att jag ska värma upp hydrauliken. Okej, jag kollar här. Jag har... ja, nu ser ju inte ni det. Men jag har fått tillbaka ett sånt där eländigt glykolläckage i den här. Eller fått tillbaka. Det är väl när det är kallt då. Det jävlas. Det har ju varit felsökt på flera gånger. Och det blir ju ingen skillnad. Jag vet inte om de drar efter sig själv ur klamren eller vad det är. Men det som är viktigt nu när det är så här jävla kallt. Och den ska serva så den kan få glöda. Det här har ni ju varit med om en gång. Den var trög. Det som är viktigt att göra nu när det är så här jävla kallt är ju att man varmkör. Så jag ska ju stå och luftgräva en stund så jag tänker det är inte så jävla kul att kolla på. Sen vet jag inte idag. Vi kanske pratar om... jag ska ta och visa er det också sen när vi slutar. Jag förberedde ju hela den här ytan och gjorde plats för mig själv. Så jag ska visa lite grann vad jag tänker med det här. När vi har kommit igång. Men vi tar med om det sen. Vi hörs, hej. Så där, nu börjar armen hyfsat röra på sig. Det är fortfarande jävligt seg hydraulolja. Den blir ju varmare med... Desto mer jag gräver, desto snabbare blir oljan varm. Men jag tänkte visa er, vi gick ju ner där vars Öskor står med traktorn. Den där lilla vägen gjorde jag igår och så här såg det inte ut som det gör nu. Utan det här har jag ju röjt upp och vi har fällt en jäkla massa träd. Och här har vi en brunn som den ska lagas. Men vi ska även hitta ledningar här. För grejen är så här, den här filmen jag la upp när vi grävde hela natten. Det här är egentligen en del 2 av det. För att där var det ju skrik och panik med att det var dåligt med tryck och det var jättepanik. Det är därför vi jobbar hela natten. Men det har typ inte gjort någon skillnad det vi lagar. Och det betyder ju då alltså en sak och det är att det är en läcka. Som vi inte vet vars den är. Och då måste vi, nu står vi på var samma ledning ska gå. Och vi ska fälla ner ventiler för att kunna korta ner sträckan på ledningen för att kunna utesluta vart läckan är. Och det jag ville säga med det här egentligen innan jag nu börjar gräva. Det här är ju inte så, det här blir nog ganska enkelt. Men här, om vi nu bara målar upp ett scenario här att jag vet ju inte exakt, jag tror backen här är ganska bra. Men jag brukar alltid försöka tänka när man är så här lite i trängen. Dels att man känner sig för med skopan innan man larvar någonstans vars man inte tar sig därifrån. Och sen även, för nu kommer jag ju stå och gräva, typ något sånt här skulle jag gissa på att jag kommer göra. Jag skulle tro det i alla fall. Och då vill jag ju ha, där vars Öskor står med traktorn, det är ju min ena tillflyktsväg ifall jag måste avlägsna mig härifrån. Och nu ska jag bara se, ja ni ser samma sak som mig. Min andra tillflyktsväg, det är ju här. Jag har ju röjt upp och så har jag fört allt det vi har fällt och bara donar det åt sidan. För om det går åt helvete, då kan jag alltid larva ditåt. Och om det nu beroende på situation, nu är det inte alltid man har så här många flyktvägar. Annars kan jag larva upp hit. Ifall, nu vet jag inte vad det är som ska hända. Men säg att jag börjar sjunka eller någonting sånt där, jag måste bara ta mig iväg. Då är det de alternativen jag har. Så man inte har målat in sig i ett hörn och så blir man där och så blir det en jättedålig tillställning. Vad heter det nu?
Det här är ju inte, det är ju lite kärle, det är det ju. Men det är ju för att vi har haft så jävla kallt. Men det är inte så hårt, så jag tänker därför har jag inte tänkt av rotor. Jag vill bara riva upp lite grann av det här så att det går lättare att lasta. Och så nu när vi är i skogen så här, det här kommer ju gå mycket fortare än när vi har lastbilen med oss. För att nu kommer jag ju bara ta ös upp där på sidan. Och så var det, jävlar. Och så var det inte så djupt heller. Så jag tror det kommer gå mycket bra. Men det är ju lite förjobb här med kroken. Jag vill ju börja med att säga att alltså jättetack för all respons som jag får på de här, speciellt de här senaste videorna. Alltså, jag trodde inte, alltså helt ärligt, att man kunde få så mycket, vad ska man säga, kärlek utifrån att göra sån här typ av content på YouTube. Men alltså ni är ju helt fantastiska och jättesnälla. Alltså det är... För mig, helt ärligt, så känns det lite grann som ett privilegium att göra de här filmerna. Och det är jävligt kul att fortsätta göra de här filmerna. Så jag vill egentligen, mest av allt så vill jag ju bara ge er ett stort rungande tack. Och det är jättekul att ni hänger här med mig och kollar på vad vi gör. Alltså det är helt enormt. Och det känns som på något sätt, nu ska jag väl inte säga att man är någon influencer, men som på den här, en film jag la ut för ett tag sedan när det var flera som både skrev och kommenterade att man började vara en förebild i branschen. Och alltså det värmer. Det känns inte så många gånger, men det värmer jättemycket. Så ett stort jäkla tack till er. Och så har jag funderat lite grann nu medan jag pratar om det här. Så ytterligare en vanlig fråga som jag säger. Alltså jag hinner ju kanske inte svara på exakt alla kommentarer. Dels för att det oftast kanske också finns ett svar på frågan redan. Men en också återkommande fråga jag märkt som kommer, och det tycker jag är så jäkla tråkigt, att folk inte, men som kommenterar att de har gått utbildningen och är svintaggad på att köra men aldrig får chansen. Det är jättetråkigt att höra. Och här nu känns det som att jag säger ett så här standardsvar igen. Det har blivit bättre. Men jag kan bara ge lite grann min syn på det där. Och nu säger jag inte att det är så. Men jag tror väldigt många gånger i den här branschen när man blir anställd av ett företag, så tror jag att de går oerhört mycket på personlighet. Och nu säger jag ju inte att det är fel på någons personlighet, men jag tycker att man ska vara väldigt, alltså så när man är, jag har ju märkt alltså under alla mina år, jag har ju dock bara jobbat på 2 firmor i den här branschen. Och jag har ju märkt det väldigt mycket att folk som börjar ibland kanske har ljugit lite grann på sitt CV. Och så fått jobb och så har det blivit jättedåligt och sura miner. Gör inte så, är ni snäll, utan var er själva. Var er själva och var öppen för att prova. Jag kommenterar det här till en kille att några av de bästa åren jag hade i min bransch, i min bransch. Det var när jag började när jag var markare. Och många kanske, jag tänker se på det här, ser ju bara som vi sitter i hytten. Och det är ju jättebra, jättefint, jätterätt tänkt. Men man måste få bli varm i kläderna. Och direkt ut från skolan, det här vet jag inte om jag har sagt, men jag gick ju också en sån utbildning. Och när jag var färdig med den så tänkte jag bara, fan, nu är jag kung. Det här kan jag. Tills man kom ut på sitt första riktiga jobb och insåg att okej, jag kan inte gå utan stöden eller cykla utan stödhjul eller vad man nu vill säga. Och efter det, jag tror jag grävde 3 månader eller körde traktor 3 månader. Sen vart jag markare i 2,5 år tror jag. 3 kanske till och med. Men det verkar ju vara väldigt bra. Det är lite stenigt, men annars verkar det ju ändå fint. Det börjar ju vara lite halvsent på eftermiddagen och den här ledningen är ju inte, den ska då inte vara så djup.
Så våran plan, vi vill ju bara ta bort den här trasiga konan. Sen ska inte vi göra så mycket mer idag med tanke på att det är nästan 25 minus ute as we speak. Så då, jävlar. Då vill vi inte riskera att kärlen kryper ner på frysen och vatten. Så jag tänker att Emil sa det precis i kåporna här. Att vi ska chilla. Vi bara tar ner en brunnsring. Då gör jag så. Grejen med en sån här gammal jäkla betongbrunn som det är i det här fallet. Så om än den är trasig så vill ju inte jag bara hetsgräva. För det är ju en avloppsledning som ligger där nere längst ner i botten. Och jag vill ju inte krackelera brunnen mer. För att då kommer det plugga igen ledningen och det kan skapa i sin tur mer jobb för oss. Så därför håller jag ju på nu bara och jag tror till och med jag ska ta och byta till kroken för att få löst de här städerna. Jag fös ju som bara i och med att jag inte håller på att fara med alltså bara små skvättar in i skopan. Så sparar jag hellre och så gräver jag bort det rejält sen när jag är i det läget i arbetet eller vad man ska säga. Utan nu handlar det ju bara om att försiktigt försöka beskona den här trasiga brunnsringen så gott vi bara kan. Det är mitt mål. Och så tar man resten sen. Men jag tror det blir en liten kortare filmsnutt av det här. Vi kommer nog vara en stund. Och det här som sagt, det kommer inte hjälpa oss just nu. Men det kommer ju göra vårt arbete lättare för att få lagat den här. Och jag blir så fascinerad. Det är en ganska grov ledning som läker. Men ingen vet var den läker. Det tycker jag i sig är väldigt fascinerande. Att det liksom är så mycket. Det är ganska mycket tryck som ska spola ut där. Men som man ändå inte... Man vet inte. Och det kan ju bero på en väldigt... Det här är ju lite halvnytt. Sån här typer av jobb för mig också. Men det kan ju bero på många saker. Backen till exempel, alltså om det är ett dränerande material i marken. Eller att det kanske är en liten spricka. Det är ju oftast där ett avlopp bredvid. Och förr i världen var ju alla avlopp i betong. Och det kan ju vara så att det är en spricka i betongen så att mycket av läckan åker direkt i avloppet. Och därav trycker inte upp. För i regel brukar ju den lättaste läckan att gräva är ju den som visar sig. Och för här blir det ju... Emil brukar ju säga att han är halvdetektiv också. Det har ju inte fel i. Han är klok, Emil. Och så erbjöd han ju att sätta sig på grävan för att få lite värme. Men nej, det dög inte. Och en liten kuriosa också. Imorgon, onsdag, så får Emil sin nya kollega. Ska vi se hur det går. Jag tror det kommer gå bra. Jag är hoppfull i alla fall. Ska vi bara ta och introducera han till er också. Jag vill bara klargöra en sak för er som nu här när jag vält omkull det här trädet. Man måste ju ha lite fingertoppkänsla när det kommer till att ha sådana typer av beslut idag. För att här spelar det inte så stor roll. I och med att det är ju inga speciella träd så. Men det är ju inte att rekommendera att bara ta ett eget beslut och putta omkull en björk typ på en allé i Umeå på någon huvudcentral stadsgata i typ Umeå city. Då tror jag man kan få det lite kämpigare. Men som man är så här, då är det ju som ingen fara. Men som sagt, man måste ha lite fingertoppkänsla. Att det är kanske någonstans centralt där det är en björkallé som är helig. Så ta inte på putta omkull den. Det kan bli så här typiskt obra. Men jag tänkte bara göra det klart för er så att om det är någon som sitter och ny och gräver och tänker att bara, ja okej, nej men
Den här tjommen på YouTube, han sa att det var bara putt omkull träd. Men bara en liten fotnot. Jag vill inte säga mer än så. Jag kom bara på att det kanske var lite klumpigt sagt av mig. Men nu har vi ju fått fram och fått bort ringarna här. Och jag har fått kärlen dit. Så nu är vi egentligen i grävläge när vi väl ska gräva. Jag tror inte det blir så mycket mer action idag. Så jag tänker ni får väl hänga med här en stund på det här. Inte kanske tills det blir klart, men en stund i alla fall. Och så ska vi väl prata om någonting. Eller vi kommer på något under filmningens gång som jag kan tycka är värt att säga. Och återigen, jättetack för all superfin respons. Det är så jäkla, det värmer verkligen. Så tack för mig, så syns vi på en stund. Vi ska börja gräva ner nu och ta reda på vad det är för rör vi ska jobba med här i backen. Det var så jävla kallt så jag har haft lite stillestånd här. Och den här videon, jävlar, har fått vara på paus ett tag. Men ni får hänga med. Jag tänkte jag ska gräva på lite grann och se vad som händer. Jag tror jag har ju kärlat. Jag har fan kärlat på här igen. Jag tror jag ska ta och byta till kroken. Det dumma som är nu när vi har... Jag hade ju med tidigare i filmen, då tog vi bort all kärl som var. Men den har ju som kommit tillbaka nu och blivit krypig. Inte ska inte säga att den har blivit värre, men den har krypig längre ner. Så det var ju som att börja om nu mitt i allt. Så här, med facit i hand så skulle vi kanske inte ha rivit kärlen överhuvudtaget. Men nu är det som det är, så det är ju egentligen bara att börja om och jobba sig neråt. Jag ska ta och lägga ut, jag ska bara ta och riva färdigt. Så hade jag velat få lite nytt grepp under mina larver. Så att jag kan stå stadigt. Sen vet jag inte exakt, vi kommer ju bli på det här projektet ett tag. Så jag tror att, jag vet inte om jag gör den här filmen kanske i 2 delar eller om jag... Ja, men det tror jag nog nästan jag gör. Det blir 2 delar. Så nu får det handla om att gräva upp gropen. Och så får nästa film handla om när vi gräver upp allting. Eller lägger igen allting, eller på att säga. Jag tror det blir mycket bra. Nu vet jag aldrig om ni fick med att se det från den andra vinkeln, men det är ju lämnat en gammal betongring här. Nu tog ju vi ett beslut om att den var gammal och att vi bara skulle gräva bort den för att det blir ju det enklaste för oss, för att den är ju förmodligen inte i drift. Nej, det var bara ring, ingen lock. Det var gegga i den.
Och det här är ju, det här är ju ganska, vad säger man, straightforward grävning. Det är ju, vi har ju ingenting i vägen så det ska ju gå bra. Det enda som jag är lite nojig över det är ju när gubbarna ska vara här nere. Jag måste göra någon, jag tror jag kommer behöva gräva bort. Det har varit lite trångt med platsen då, ni ser på sidan. Jag vill väldigt ogärna ha de här styckena. Jag hade velat ha en liten frizon för dem eller vad man ska säga. Så jag kommer nog behöva fälla några mer träd framöver. Jag har förresten fått den nya killen och han verkar vettig. First impressions mycket bra. Så får vi se om man kollar på den här kanalen. Då kommer man ju få höra exakt vad jag tycker och tänker. Nej, men han verkar vettig. Jag är positiv. Sen är det ju mycket att komma in i när man kommer till, ja men som det vi gör är ju lite, det är ju lite unikt när det är mer drift. Om än han har hållit på med det här länge tidigare. Så är det ju mycket nytt. Det jag vill göra nu, eller det vi vill göra, vi vill ju följa den här brunnen ner. För i botten på den, där finns det vi vill komma åt. Och kolla vad det är, ska vi fälla in massa ventiler och grejer här för att kunna korta ner vårt sökområde. Och Angelica sitter och läser en annan dagbok. Det är ju inte schysst. Frågan är ju bara på vilken sida vattnet är. Det är fan kul när man får ösa upp fulla skopor så här hela tiden utan avbrott. Alltså vad fasen har de gjort där nere? Och nu ska vi då försöka frilägga det här mera. Det kommer klarna för er. Jag fattar att det kanske är lite... Det är som ändå ganska tacksamt. Det kanske ser lite halvdrygt ut, men... Det är så här, kärlen här är ju inte betonghård, utan den ger ju som ändå med sig. Det går ändå rätt bra att gräva den här, även fast det ser kanske lite kukigt ut. Jag är mest bara rädd i och med att man inte ser ledningarna och så svänger de. Då får man vara så himla försiktig. Nu är tur att Emil har ju... Ja, de verkar ha som gått tillbaka till standard här. Jag tänkte jag ska bredda gropen som jag sa lite grann. Och så ska jag se när jag får hit min smalskopa.
Och så ska jag där vid spaden försöka gå ner lite grann på sidan om och bara mystra, alltså jätteförsiktigt. Får ju följa ledningen och se vart vi hamnar. Det är ju så man får jobba lite grann. Nu är det också en plastledning så den är ju dessutom väldigt skör. Så vi får ju vara väldigt, väldigt försiktiga. Men det blir bra, ni får hänga med. Jag har inte så mycket att säga känner jag. Har ni några frågor på det där med liksom hur man ska ta sig in och vad man ska... Om ni vill ha några fler tips så kan vi försöka fråga till exempel typ Emil. För att det är ju egentligen han som styr och ställer mig i allt. Och men jag är lite svårt att lyssna och skratta för det mesta så är det ju ändå han som alltid har sista ordet. Jag hade kunnat fråga han om han har några fler synpunkter. På vad man kanske kan tänka på. Ja, det är svårt som sagt det där med att ta sig in, jag fattar det. Men vi kan prata kanske lite mer om det längre fram också. Det finns ju mycket som helst att säga, men jag känner att jag vill ju inte heller sitta och peka med hela handen så blir det ett avsnitt när vi bara surrar om vad jag tror och tycker och tänker. Det tror jag är lättare om man sprider ut informationen. Jag vill ju inte heller, vi ska ju någonstans ska vi återställa det här och desto mer material som hamnar runt träden desto jävligare blir det ju för mig att få tillbaka i gropen. Så jag vill ju gärna försöka hålla träden hyfsat ren runt stammen eller vad man nu ska säga. Samtidigt som jag inte lägger massorna alldeles för nära gropen. De här jävla småbjörkarna. Det var nödvändigt. Hörrni, vi måste bredda gropen. Jag skulle inte säga att vi har grävt fel, men vi var lite off. Men det gör faktiskt ingenting för att det är ju som jag sagt tidigare, då har man ju bara någonstans att få massorna. Vi hittade en ventilstång, jag tror ni ser den i bild nu, det orangea som sticker upp. Den var ju helt gömd så vi hittade ju åt den och det var ju faktiskt jättebra. Det var bara Emil som såg den i ett kärlstycke. Och den på något sätt så överlevde ju den och det var ju helt fantastiskt. Men då måste vi det betyder att vi måste ta upp mer hitåt. Och det är ju inget problem, det är bara att gropen blir större än vad man har tänkt. Och så börjar jag på riktigt ha lite platsbrist. Men det får ju lösa sig. Jag tänker att i absolut värsta fall så får jag börja lägga massorna bakom mig. Men det är liksom sista jag vet hellre om jag nu skulle behöva upp till bilen eller någonting typ. För nu tror jag inte att jag kommer behöva tanka för det här jobbet. Men till exempel, eller om traktorn måste komma ner med några fler grejer så har vi den vägen kvar. För det är ju den bästa vägen vi har härifrån. Nej, det går bra. Ska jag bara samla upp allt det här utan att häva av vattnet. Som är en plastledning. Och jag har en 25 tons grävmaskin. Med en väldigt hård skopa och vass skopa. Jag tror det ska gå bra. Ni får hänga med. Ja, den åker med, men något som är sämre är att jag fick en felkod. Fel på motorsystem. Och det lät typiskt obra faktiskt.
Hörde du det med att jag fick motorsystemfel på grävan? Ja, den vart jättegrinig. Ja, för 3 minuter sedan kanske. Ja, ingen aning. Den går ju som vanligt. Och det var ju en blå, bara en uppmärksamhetslampa. Så jag vet inte fan. Ja, den var jätteröd. Det finns ju faktiskt ett typ 30 minuter långt YouTube-klipp när jag faktiskt säger att jag helst av allt hade velat ha en katt. Ja, jajamän. Nej, nu är den fin den här. Alla har ju problem idag. Sen hade det varit skillnad också om man hade haft chaufförer som bryr sig om grejerna. Då hade de ju hållit lite bättre. Jag tror jag provar att göra en liten reset på den här och se om det försvinner. Hörru Emil, vet du vad felkoden betyder? Nej. EGR-problem. EGR? EGR-givare. Så där hörni, nu har ni fått hänga med. Nu ska vi ta fram det absolut sista. Sen blir det stillestånd där en stund för vi ska göra det blir som ett paket man lyfter ner. Och det tänker jag med lite tur kanske bli på en annan film. Jag har inte riktigt bestämt mig. Det här var ju som sagt väldigt spontant. Och nu vill jag väl egentligen inte säga så mycket mer än att jag ska avrunda videon. Och gilla jättegärna filmen och som vanligt prenumerera på kanalen så syns vi i nästa. Tack hörni, hej!